Det är väldigt vanligt att man överdoserar tvättmedel. Där är det jättebra att ha en självdoserande. Den tar precis själv vad den behöver för den mängden tvätt du har lagt i, vilket är väldigt svårt att bedöma annars. När du köper en självdoserande tvättmaskin så är det två saker du behöver tänka på. Det ena är hårdhetsgraden i vattnet. Ju hårdare vatten du har, desto mer tvättmedel behöver maskinen ta. Samt det här med koncentrat. Det finns ju tvättmedel i flaskor och det finns tvättmedel i dunkar. Och de i dunkar har oftast lite mer vatten i sig och då behöver man också ha lite mer tvättmedel.